2018 här i Oslo, men då flög jag den här här. Och det var så ut en, det var inte alls någon den heter, men det var en sån som så. Jag hade en B och en C som tyckte jag var ja, det är lite roligt. Ja, det går inte till ryggsäck. Det är våra rak. Mm. Och vilken ångest man får köra vid helet. Nu var det alla de som fick på helet där det sitter. Jag var glad att känna till det här. Det är de som har det. Ulla, backa. Nej, jag var rädd nu. Jag tycker det var lite för bakbena med så att då åker hon ur och trillar nästan baklänges. Ja. Oh. Jag vet inte vad, men då är det rätt intressant. På sättet är det där. Och det är en och en halv.